Dela upp tal, addition och subtraktion. Nu börjar vi med en av grunderna i matematiken. Och här vill jag redan från början säga att min förståelse av hur man undervisar om och lär sig det här är begränsad. Så det finns många lärare, framför allt i de tidigare åren, som har mycket större bredd och erfarenhet av det här än vad jag har. Så det här blir ganska grundligt och ytligt. Men jag tar det i alla fall. Och om det är så att jag får en kollega som kan det här bättre, att göra en bättre genomgång, då kommer jag ersätta det här med den genomgången istället. Men att dela upp tal. Det här handlar om att få en grundläggande förståelse för hur olika tal är uppbyggda. Och man kan också använda det här för att gå från en konkret nivå där man räknar saker till en abstrakt nivå som är det vi mest pysslar med i skolmatematiken. Börjar vi här. Här har vi 4 stycken röda cirklar. Det kan man matematiskt skriva med en vanlig 4. Det är samma sak. Här har vi 4 cirklar. 4 av det. Här har vi talet 4. De här 4 cirklarna kan man sedan dela upp på olika sätt. Till exempel, vi kan ta och låta 3 vara för sig och 1 för sig. Så här. Nu är det fortfarande 4 stycken röda cirklar där. Men på matematikspråk, när man har 3 för sig och 1 för sig, så blir det ju så här. 3 plus 1. Men det viktiga nu, det är att det här 3 plus 1 är ju samma sak som 4. Och här kan man använda likhetstecknet för att sätta det emellan, för att visa att på båda sidor om likhetstecknet är det lika mycket. Och det här är ju ganska enkelt, att dela upp 4 i 3 och 1. Men den här förmågan att kunna dela upp tal i olika delar är mycket, mycket viktig för att kunna förstå matematiken. Att om vi tar nästa här, kan vi dela upp det på annat sätt också. Gör så här. Vi har 2 där och 2 där. 2 plus 2. Det är ju också 4 stycken. Det är bara att nu har vi ställt det på ett annat sätt och vi skriver det på ett annat sätt. Att kunna dela upp tal på det här sättet och att lära sig hur man går från det konkreta, riktiga saker, till det abstrakta, tal och matematiska symboler, är oerhört viktigt att förstå. Nu har jag delat upp de här talen med addition. Man kan faktiskt ta och dela upp och få till 4 med subtraktion också. Och det ska jag visa nu. Fast då behöver jag ta och lägga till lite fler cirklar. Så här till exempel. Nu har jag lagt till 2 cirklar där. Så drar jag ju 6 från början. Men jag vill ha 4 stycken röda cirklar. Jag gör så här att då tar jag bort 2 stycken. Jag gör så att jag vänder dem till gult istället. Så hade vi 6 stycken från början. Och så har vi tagit bort 2. På matematiskt språk blir det 6 minus 2. Och det här är också 4. Allt det här är 4. Ta ett exempel till. Nu har jag satt 9 cirklar där. Nu ska jag ta bort cirklar så vi bara får 4 stycken röda cirklar. Och nu behöver jag ta bort 5 stycken.
för att bara få 4 kvar. Nio minus 5, det är också 4 röda cirklar. Och allt det här, det är matematiskt sett samma sak. Och att förstå det här och ta det till sig, det är oerhört viktigt. För om man inte gör det, då kommer nästan allting som jag undervisar om hädanefter i den här serien med videor att bli rena matematikmagi eller ren utantillinlärning. Och är det så att man lär sig matte på det sättet blir det väldigt svårt att få en djupare förståelse och djupare kunskaper. Därför är det här oerhört viktigt. Så om vi nu använder likhetstecknet så kan vi skriva så här. Fyra är lika med 3 plus 1. Så här kan det se ut i en vanlig räknebok. Inga konstigheter. 4 kan vara på vänster sida eller höger sida. Men det är också så att 2 plus 2 är samma sak som 6 minus 2. Det här är 4, det här är 4. Det är olika sätt att skriva på det. Och man kan leka med talen och dela upp dem så här på olika sätt. Och det är oerhört viktigt att man verkligen förstår det här. Förstår man inte det här, då måste man ta kontakt med en kunnig lärare som kan hjälpa en med det här. För får man en förståelse för det här, då blir mycket av den andra matematiken väldigt enkel. Jag hoppas att det här har varit till hjälp och är ni välkomna tillbaka i nästa video.